De nominerade i kategorin Årets Beauty är Therese Lindgren. 1. Gå till frisören. 2. Få massage. Beauty by Agnes Matilda. Linda Hallberg. Which is a more warm tone, and now I'm using Cigar, which is a cooler shade. Laidlaw. Thomas Sekelius. Om jag gör så här, då syns inte fläcken, men om jag gör så här så bara... Pff, jag vet inte. Nu vill vi att du går in på guldtuben.se eller laddar ner Duo-appen och röstar på vem du vill ska vinna. Gå in och rösta nu.